84 lägger honom på första plats. Alexander Sirov åkte som sista man, som 15:e man i första gruppen, i första åket. Led väl inte av det, men nu är hans startnummer bland de 5 bästa efter det första. Han har nästan en halv sekunds marginal på Filmer, ryssen. Men en mellantid på 41,5 skulle väl ändå sitta ganska bra. Får se om ryssen kan uppnå det. 41,43. Han behåller sin ledning före Filmer. Och han åker fint, ryssen. Förlorar kanske en och annan gång den perfekta linjen mellan portarna. Men i stort sett så går det en riktig och effektiv väg. Ska bli intressant att se om man får bättre tid än Filmer i åket. En 18,73. Ja, nej, det blev inte. Det blev 800 delar sämre. Men 2,42,43. Det räcker så.